Det är fredag igen och äntligen dags för ett nytt 3S Denna gång med Linus Eriksson. Hur har din vecka varit? Nej, men Den har varit som vanligt vilket man får väl anse är bra sådana här tider. Så ja, jag känner mig peppad inför helgen. Mm, vi har ju fina lopp redan ikväll. Är e det är ute och kör? Vad tror du om, om kvällens löp? Ja, det kan vi börja med. Det är ett fantastiskt lopp alltså. Eh, att, att man kan få ihop så många fina fyraåringar eh, i slutet av november månad det är helt otroligt! Och, ja, det är bara att tacka och ta emot för en travälskare. Alltså. Det är fantastiskt lopp! Mm, vad härligt! Det ser vi fram emot. Imorgon har vi också en väldigt fin gulddivision. Nu är inte den med bland våra tre s men vi kanske kan titta lite grann på den. Något särskilt som du ser fram emot vad gäller V756 imorgon? Ja, det är flera riktigt bra hästar med och återigen kan vi säga det här att vilket, vilket fält de har fått ihop alltså, I slutet av november, visserligen guldfinal men alltså att vi får se hästar som Verre Kronos och Cyber Lane School till exempel. Ja, då är det Saren ja, Då är det bara att tacka och ta emot. Jag var lite nyfiken där på From the Mine var ju ändå med som en av spetsfavoriterna. Nu är den här struken. Hur påverkar det loppet? Ja, det påverkar nog en hel del faktiskt. Förhandsnacket har ju varit att From the mind skulle ta hand om ledningen och köras där, vilket kanske skulle inneburit en tuff resa för Cyber då, eventuellt utvändigt ledaren. Men nu ser det ju istället ut som att han har toppchans att komma till ledningen och då är det ju hästen att slå. Vi har fina lopp på Solvar, alltså, fredag och lördag och vi ska ge er våra allra bästa tips och vi börjar som vanligt med Spiken. Travorunnen Spel anser att v 754 är ett mycket lämpligt lopp att hitta den mest spelvärda spiken i vårat program. Vi har Chicarita nummer 4 Jorma Kontio kör. Varför är detta en bra spik Ja det är väl bara att kolla på insatsen senast. Den var ju fenomenal. Och när det utrustades med blinkers överlag då för första gången. Och från spår 2 satte Jorma hästen i ledningen efter 200 meter. Väl där drog hon på i ett eh, hårt jämnt tempo hela vägen och släppte ingen in på sig. Och via 1, 10 sista 800 så var det ju spel mot ett mål. Eh, hon landade också till slut på 13,1 över distansen och... Ja, eh, gör hon om den insatsen då, då kan de andra eh, jaga bäst de vill. Vi har ju annars aktivitet nummer 11 på 40 meters tillägg som såklart många reagerar på och funderar på att ta med. Eh, vad säger du om aktivitets chanser i detta lopp? Ja, men hade vi plockat bort Chicharita så hade det väl varit en eh, fullt vettig uppgift. Men låt säga att Chicharita skulle gå en och en igen, kanske någon tiondel snabbare eller någon tiondel långsammare. Då, då blir det matematiskt sett väldigt svårt för Activated att hämta de här 40 meterna. Mm, igen, det blir roligt att se Activated på banan. Vi är glada för denna spik och vi går vidare till nästa ordning. Alla spelare gillar ju att jaga skrällar och att framförallt hitta dem. Vi söker en skräll i V75 2 imorgon lördag. Eh, vad är det som gör då att det luktar skräll även om vi har omgångens största favorit i ett Global Agreement tillsammans med SaceMake Wave då såklart. Men hur kan det skrälla här? Alltså, vi kan väl börja med förutsättningarna. Det är klass 2 final. Eh, lite mindre rutinerade hästar än i de andra klasserna såklart. Vi har favoriter från ett innerspår. Visserligen är han snabb ut och har ju tagit hand om ledningen från spår längre ut förut. Men eh, låt säga att hästen har en lite sämre dag, kommer lite fel på det i starten inledningsvis, kan bli av med ledningen eh, och då är ju loppet vidöppet här. Jag kollade sträcklistorna precis och hittade inte en enda häst förutom då favoriten som är sträckade på tvåsiffrigt. Och, eh, då, eh, då rycker det i speltermen och vill jag gardera. Vi har ju då elva alltså övriga hästar. Är det några särskilda som du tycker man ska hålla utkik för? Jag tippade själv loppet här i måndags och tyckte att den här nummer 5, Naha Raja, ser intressant ut. Det är också en häst som kan flytta på sig från start. Fick visserligen regelrätt stryk av favoriten senast men gången före vann den faktiskt över den. så att skulle han skulle Johan Untersteiner få ordentlig snor på den från start och lyckas ta en längd så är det helt klart ett roligt bud. Och säger du om nummer tre Global above all? Har den någon chans? Den ligger nu på 5 procent. Ja, det är väl en av de mer spännande hästarna imorgon här. Det är en love you Zone som ska tävla barfota om för första gången efter att ha tävlat med skorna på i åtta stater här. och Hästen ser ju ut att ha väldigt mycket inom sig och min känsla och jag pratade även med Anders Eriksson då som tränar och kör är ju att barfota kan göra en hel del på den här hästen. Mm, vi har ju sett fin prestation bland annat då 27 september på Solvalla just, tillbaka på Solvalla såklart. Vad, vad, vad tyckte du om hästens prestation i det loppet? Han får ju gå i tredje spår sista varvet och jag klockar han till en 12,5 sista tusen Trots det är han inte långt ifrån att, att sätta nosen först och Ser man till den prestationen och i den här klassen så, så räcker det väldigt långt en sån prestation Skulle vi då kunna få en förbättring på barfotan då, då känns det ju riktigt spännande det här Global Agreement ska ju utan tvekan vara med på alla kuponger men vill man ha en skräll så är detta ett lämpligt lopp. Vi går vidare till två sista avdelning. I V75s sjunde och sista avdelning så hittar vi en chashäst. Allt intressant. Vi har ju några hästar som är jämsträckade. Det är nummer 9, Vesterbo Pokerface. Vi har nummer 5, Dwayne Sett Och nummer 3, Rolls Har de här tre likvärdiga chanser eller jag bort? Ja, vi tycker ju att eh, två hästar av de här sticker ut lite extra. Vi tycker att nummer 9, Vestubo Pokerface, har bäst eh, segerchans här. Följt av att eh, Dwayne sett, nummer fem, känns inte helt avskriven heller. Men eh, nummer 3, Rolls, däremot, eh, tycker vi kanske är lite väl str hårt sträckade i, i nuläget. Mm, jag vet också att eh, du har pratat om Melby Granat, nummer ett också, som i nuläget bara är på 9 Varför är den med i, i, i spelet? Ja, vi, vi läser väl spetsridan som så att Robert Berg chansar lite från start och lyckas hålla ut dem eh, från innerspåret. Då. Och då blir det väl kanske inte som de flesta spelare tror att Royce Rolls tar hand om ledningen. Och, för tar han inte hand om ledningen Royce Rolls, då känns han bara som en i mängden faktiskt. Mm, så den ligger lite för högt betrodd och därmed är det veckans chashäst. Eh, hur ser det ut med live-rapporteringen på lördagen på Solvalla, Linus? Ja, det är Anton Stöckel som sköter den imorgon. 13.00 som vanligt eh, kör han igång. Men innan dess är man ju mer än varmt välkommen att skicka in sina frågor om man vill ha svar på under måndagen Så det är bara att eh, klicka sig in på spel.travronden.se och eh, klicka sig vidare på live-rapportering så hittar man formuläret där. Vi har ju snackat tidigare om att 2020 inte har varit kanske det bästa året men är det inte så att vi gläds lite extra åt att vi har vårt trav att glädjas åt hela året? Vad säger du Linus? Absolut! Det är, om man ser till imorgon så en, en, en annars rätt gråtrist dag får man väl säga med tanke på att det inte finns så mycket att göra om man helst ska hålla sig inne. Då får man vara väldigt nöjd med att vi har en sån här fantastisk travsport att, att gilla lördagen med. Det låter bra det! Vi önskar som vanligt alla er som lyssnar på oss och som spelar imorgon lycka till!